Tack så mycket. Tack så hemskt mycket för inbjudan. Det här är väldigt roligt att vara här och jag har sett som mitt syfte och min funktion att vara en ankare in i kliniska verksamheten, kliniska verkligheten för att berätta om varför det här är relevant idag, inte 5 år eller 10 år och varför det här är redan nu relevant utifrån patientnytta, utifrån nytta för den enskilda individen. Och det är inte alltid som man tänker på när man tänker kvant, då känns det ganska mycket framåtblickande, ganska mycket science fiction, men riktigt så är det inte. Jag jobbar med epilepsi, jag är epilepsikirurg på Karolinska och som ni känner till så är epilepsi ett samlingsbegrepp för en massa olika tillstånd där hjärnan inte mår bra. Vi har individer som har svår epilepsi som är svårt handikappande. Sen har vi individer med väldigt hög funktionsnivå som har epilepsi som är handikappande men som ändå gör att de kan funka okej. Men det här är ett stort problem globalt och även i Sverige. Vi vet att epilepsi har en stor hälsoekonomisk kostnad och inte minst en stor börda och stort lidande för enskilda individen. Vi vet att individer med epilepsi har en 10 gånger ökad risk för förtida död. Det handlar om både olyckor när man slår av, ramlar och gör sig illa, men också död under sömn. Så det här är ett stort svårt problem. Och i Sverige är det ungefär 60 000 till 70 000 som har epilepsi. Det är många. Och en tredjedel av de individerna får inte riktigt bra effekt utav läkemedel. Och det som många inte känner till är att epilepsi är faktiskt ett tillstånd som i vissa utvalda fall kan opereras med goda resultat. Och det handlar om individer som har en epilepsi där vi kan hitta epilepsistarten eller lokalisera epilepsistarten i en viss del av hjärnan. Höger eller vänster hjärnhalva, vilken kvadrant av hjärnan, vilken lob, ytligt eller djupt. Men det här är svårt. Det här är ett högspecialiserat och multidisciplinärt detektivarbete där vi dels jobbar med hur ser anfallen ut, hur beskriver individen det, hur ser det ut på video, hur ser det ut på ytlighet, den elektriska aktiviteten på hjärnans yta, hur funkar språket, hur funkar kognitionen, har vi liksom nedsatta funktioner någonstans i hjärnans, i olika delar av hjärnan. Sen har vi olika röntgenundersökningar, radiologiska undersökningar, framförallt magnetkamera. Och så har vi ämnesomsättningsundersökningar som tittar på hur mycket aktivitet det finns i hjärnan. Och magnetisk aktivitet med som Daniel kommer alldeles strax att prata lite mer om. Det här är jättesvårt, men hos vissa individer så kan vi tack vare idogt teamarbete lokalisera epilepsistarten till viss del av hjärnan. Och det här är väldigt viktigt. Ska vi gå in och operera så måste vi veta vad ska vi operera, hur mycket ska vi ta. Ni vet hjärnan är känsligt, ni vet också att vi har ingen ångerrätt på en neurokirurgisk operation. Vi kan inte stoppa tillbaka när vi har tagit ut. Vi måste veta. I idealfallet så hittar vi någonting på en avancerad magnetkamera. Ni ser bilden där uppe med bil. Det här är ett barn som har ett litet diskret födelsemärke. Det här hade vi kanske inte hittat för 10-15 år sedan, men moderna magnetkameraundersökningar så hittar vi det. Den här individen har en 70% chans till anfallsfrihet efter kirurgi. Så blev det i det här enskilda fallet. Men ofta är det så att vi hamnar i en situation där vi har någonting som är MR-negativt, det vill säga vi hittar ingenting på magnetkameraundersökning. Vi går tillbaka till de här andra undersökningsmodaliteterna och vi har stark anledning att tro att vi har en lokaliserad epilepsi i röda området där anfallen startar. Men impulserna går ut snabbt i hjärnan så att vi kan få andra symptom som kan vara lite falskt lokaliserade. Det är det röda området vi vill hitta. Det gula kan vara lite misslyckande och det gula som inte är ansvarigt för epilepsi vill vi absolut inte operera i. Och sen har vi resten av hjärnan som är påverkat också. Så det finns en stora vita punkter i vår neurokirurgiska kartläggning av hjärnan, eller ska vi säga funktionella kartläggning av hjärnan, och det här kvant kommer in. Vi behöver ett bättre verktyg för att lokalisera epilepsiaktivitet i hjärnan hos individer där vi tror att vi kan komma vidare med kirurgi. Och det är för att efter att vi har uttömt alla möjligheter att titta på hjärnan utanför skallen så att säga, så är det här nästa steg. Det är att stoppa EEG-elektroderna in i hjärnan för att titta på det här nätverket. Vi tänker röda, gula och blå. Vi vill hitta ett område, en volym som vi kan åtgärda med operation eller annan destruktiv behandling för att få bort epilepsistarten. De här elektroderna
stoppar vi in genom att använda oss av ett gammaldags koordinatsystem, XYZ, ram som vi skruvar på huvudet. Och implantationen får vi då, gör vi ofta robotassisterat med en 0,2 mm precision, vilket gör då att vi kan få någonstans mellan 75-150 mätpunkter i djupet inne i hjärnan. Det här görs flera gånger per termin hos oss. Ser ut så där när man implanterar, ser ut så där på bilden. Och som ni ser, det är ett gäng tunna, 1,8 mm tjocka spjut, mjuka, som vi stoppar in med precision i hjärnan. Men det här kan bara mäta upp till en centimeter runt sensorerna. Vi kan också bara stimulera upp till en centimeter runt. Så att vi måste verkligen hamna rätt. För att allting handlar ju om risk och nytta. Så fort vi börjar genom skallbenet, så fort vi stoppar in någonting i hjärnan, så har vi en risk. Och det är ofta väldigt känsliga områden som vi behöver kartlägga. Därför är det väldigt viktigt att vi vet vart vi ska stoppa in dem, hur vi ska stoppa in dem och vad vi vill mäta. Vi är tillbaka till det här. Vi måste så bra som möjligt definiera det röda området. För där vill vi ha elektronerna för att exakt kunna definiera volymen vi plockar ut. Vi vill också kartlägga gula området i impulserna sprids. Och vidare så vill vi stimulera i det röda för att verkligen testa vår hypotes. För om det går bra, då hamnar vi i det här läget. Det här är ett barn med en, ja, men lite motsvarande som missbildningsförsörjning. Det här är en öppen hjärna under mikroneurokirurgisk operation. Det här är bland det vackraste man kan se. Ni ser en liten grupp. Missbildningen är borta. Det här barnet är anfallsfritt fortfarande. Jag tror det har gått 3 år. Det här är ett annat fall där vi gjorde stereo. Det är lokaliserat in i ett område som heter insula, en tonåring. Ni ser längst ner en brun röd blaffa. Det är det område som vi kunde tack vare djupelektronerna definiera som det ska plocka bort. Bilden är upp till det jag ser i mitt operationsmikroskop, där vi då kan projicera in den blaffan vi ska ta bort på hjärnytan. De gröna böljande linjerna är motoriska banorna, kapsula interna, dit vi inte vill gå för då är vi patienten förlamad. Och det här är navigerat, det vill säga det som är GPS för hjärnan. Vi ser i realtid på röntgenbilderna vart vi befinner oss, inklusive de farliga strukturerna. Och allt det här bygger på att vi har en bra kartläggning innan. Så att vi till exempel kan operera ut den här förändringen. Den här kirurgin gick bra, tyvärr blev han inte helt anpassfri. Här har vi ett annat fall, nu med närmare 40-årig man, väldigt hög funktionsnivå. Men besvärlig anfallssituation som ger en kognitiv försämring över tid. Vi gjorde djupelektroner, vi kunde lokalisera ett område och det här området var så litet så att vi kunde stoppa in en laserkateter. Ni ser att det går en mörk skugga, dragt streck bakifrån upp. Och det här som är färgglatt där, det representerar olika temperaturer. Där vi alltid kan göra en laserbehandling på ett litet område i hjärnan. Bara håll 2,5 mm, behandling några minuter, drar ut katetern och patienten går nästa dag. Han är också anfallsfri några år och tillbaka i full verksamhet. Så att vi kan göra jättemycket för individer med epilepsi. Det är inte lasbysår, det är inte lobotomi, det är inte gökbål. Det här är allra högsta grad verklighet. Men våra diagnostiska verktyg är inte... De behöver vässas, för att om vi ska kunna se vad vi ska ta bort så måste vi få hjälp med att se det. Och det är där man kommer in. Vi behöver göra vår karta bättre. Använda det som ett komplement i diagnostiken för att sen kunna så småningom behandla. Och det kommer att vara väldigt, väldigt intressant att se vad vi landar i. Tack så mycket.